Hej och välkommen till ett år med Gud. Mitt namn är Marie. Ljusen har brunnit ut här i bakgrunden. Han är enkla stering nu så sätter dit. Det är så vackert. Det är så nu när det har varit höst och vinter och kalla månader och mörka månader. Men imorgon så minns Anna dag så skriver vi fram klockan en timme. Och man känner verkligen, eller jag känner i alla fall verkligen, det är ljust senare på kvällen och det är tidigare på morgonen. Och det är så gott. Och idag när jag slår upp dagens bibeltext så rent spontant i mig så bara känner jag att jag ska läsa någonting och Höga visan istället. Och så sitter jag en stund med den här ingivelsen av att vara så där lite olydig. Och inte följa formen. Och samtidigt så är det som att där finns en ny frihet i mig. Som gör att vad som blir synligt för mig är att man kan prata om samma sak. Men man kan prata utifrån den mörka punkten eller utifrån den ljusa punkten. Och då blir det så tydligt för mig att jag är en människa som faktiskt trivs bättre i ljuset. Även om jag kan vara väldigt produktiv under nätterna och när det är mörkt och tyst och världen sover. Så är det ändå så att när våren och ljuset kommer så det är den plats jag behöver vara på. Men jag vet hur man lever i mörkret också. Så Jesaja var det idag. Den här sista dagen som har haft temat den här veckan. Marie bebördelse. Och jag tänker att jag ska läsa den i alla fall. På något vis vill jag bara visa att vi kan prata om Gud utifrån skuldens sida och vi kan prata om Gud utifrån oskuldens sida. Ingenting är bättre eller sämre. Det finns tider. Jag känner att det viktiga i det här är att det behöver finnas både och. Därför ibland så kan jag inte känna igen mig i ljuset för att jag befinner mig i sånt eget inre mörk. Och en period i livet som är så mörk. Och då behöver jag känna att den här människan vet vad jag pratar om. Den pratar utifrån den här punkten där jag själv befinner mig. Den här tillvaron så som mitt liv ser ut just nu. Det intressanta är att den texten vi ska läsa av Jesaja egentligen då. Den ligger liksom bara där. Här är bara ett tunt bibelblad emellan. Den text som jag kände att Höga visan. Så de ligger liksom vägg i vägg. Så det är verkligen som att jag kan gå in antingen i det rummet och läsa där. Och så kan jag gå in i det rummet. Budskapet är detsamma. Men språket är annorlunda. Men det är egentligen samma sak man pratar om. Men utifrån känner jag i alla fall. Om jag står där eller jag står där. Så jag vill inte göra det ena bättre och det andra sämre. Och det andra sämre utan det är vad det är. Men så här är då profeten Jesaja. Så här säger han i Jesaja 1:15-20. Och då är han ju som ett språkrör, en röst för Gud. Han är profet. När ni lyfter era händer i bön vänder jag bort blicken. Hur mycket ni än ber lyssnar jag inte. Ni har blod på händerna. Tvätta er, rena er. Låt mig slippa se era illdåd. Sluta göra det onda och lär er göra det goda. Sträva efter rättvisa, stöd den förtryckte, för den faderlöses talan skaffa enkan rätt. Låt oss gå till rätta med varandra, säger Herren. När era synder är scharlakansröda kan de då bli vita som snö. När de är röda som purpur kan de då bli vita som ull. Om ni villigt lyder mig ska ni få njuta det goda i landet. Men om ni trotsar och vägrar ska ni bli svärdens byte, Herren har talat.
Här är Jesaja, tänker jag, ett språkrör för Gud. Och där Gud pekar på och säger att, men jag vill inte ha de här offerna. I texten innan så handlar det om slaktoffer, brännoffer och blodet från tjurar och lamm och allt. Och där han liksom bara, jag vill inte ha era manuslösa gåvor. Kom inte här och liksom lägg det här på mitt bord. Och sen gå ut och fortsätt att göra det onda. Gör inte det. Kom inte med era meningslösa offer då. Utan gör det goda. Och så säger han liksom. Sträva efter rättvisa. Stöd den förtryckte. För den faderlöses talan ska fänkan rätt. Så på sätt och vis tycker jag väldigt mycket om de här. För mig blir det en väldigt sån stark koppling till när jag är barn och har pappa som är alkoholist. Jag bara känner, men sluta med dina tomma ord. Säg inte mer. När en sak kommer ut där och en annan sak görs där. Men lägg ner det. Jag orkar faktiskt inte höra mer. Lite så, samma känsla känner jag i de här orden. Att Gud sa, men jag vill inte ha. Jag vill inte att ni firar sabbaten som man säger här och nymånad och högtid. Och jag tål inte er falskhet och fest. Prata inte mer om att ni är gudfruktiga på olika sätt och att ni frambär de här offerna och lägger de här hos mig och tar livet av de här djuren och firar mig. Och så vänder ni om och så går ni ut och så fortsätter ni göra en massa elakheter. Men ni försöker inte ens göra det goda. Ni tar inte hand om den faderlösa. Ni hjälper inte änkan. Ni försöker inte skapa rättvisa. Sluta. Och det tycker jag är lite fint. Och när jag tänker på när de sista orden här då är att om ni villigt lyder mig ska ni få njuta det goda i landet. Men om ni trotsar vägar ska ni bli svärdets byte. Och då är det inte så, tänker jag, att Gud kapar inte huvudet på oss. Utan svärdet är andens svärd. Alltså det är ordet som kommer ändå att på något vis ha det sista ordet. Och det får mig plötsligt att tänka på en bok jag läste som från en munk som hade skrivit. Som har skrivit den och där den ska ha skrivit den. Och då pratar han om helgelsen på det sättet att människan är till för att bli heliggjord. Alltså, vi blir aldrig fullkomliga, men att det finns liksom någonting i oss som vill det goda. Och att Gud, vi behöver Gud för att hjälpa oss att göra det goda. För vi kommer att misslyckas och vi behöver Guds nåd och kärlek helt enkelt som säger, vet du vad? Det är okej, du är förlåten. Men gå nu ut och liksom försök att, som Jesus säger, synda inte mer. Säger han. Det säger han till äktenskapsbryterskarna när de vill stena henne. Och så säger han ju, den som är fri från synd ska kasta den första stenen. Och då inser ju alla att, ja men det är ju ingen som är ju. Han är ju briljant ju. För att tala till ett djup på oss. Som där bara han totalt. All vår rustning åker av. Det finns ingen människa som inte har gjort någonting. Och kommer att göra någonting. Och fortsätter att göra hela livet. Det finns inte. Men så vänder han sig till henne. Så frågar han henne. Liksom, vad blev alla av? Ja. Så sa han, inte heller jag dömer dig. Gå nu, synda inte mer. Så någonstans så försöker han också säga till henne att vi gör inte det. För att då hamnar vi än igen, om och om igen i den här, i den plats, på den platsen där någon vill kasta skott. Och det är lite det som jag känner att Jesaja säger här. När era synder är förlåtelseröda kan de bli vita som snö. När de är röda som purpur kan de bli vita som ull.
Och då tänker jag att när vi kommer till Gud och jag liksom säger förlåt Gud, nu har jag misslyckats igen. Så är det för att han ska kunna färga det röda vitt. Men då är det ju dumt om vi medvetet fortsätter att gå ut och färga det rött. Och på något vis inte ens försöker göra det goda. Sen kommer vi att misslyckas. Även när vi försöker kommer vi att misslyckas. Men skillnaden är att vi försöker. Och det är lite det jag känner att Gud säger genom profeten Jesaja här. Att, ja, men sluta nu. Sluta upp med de här dumheterna. Och jag tänker att det är ett sätt. Att ibland behöver vi höra det. Att Gud sa sluta nu, det räcker. Gör nu det goda, är det snö. Försök åtminstone. Men så finns det då den andra. Man då vänder bladet till min, den älskade boken som jag älskar mig gärna. Att höga visa. Som bara är kärlek. Som strömmar och strömmar och strömmar. Så tillhör jag den kategorin av människor. Som inte motiveras av bestraffning. Som någon säger att ja, men om du gör det så kommer jag straffa dig. Så säger jag här. Det finns de människor som drivs av det. Att göra det goda genom att de vet att om jag gör det onda så kommer jag att straffa mig på något sätt. Inte Gud, men liksom om jag skapar ett liv som hela tiden slår mig själv i nacken. Så. Men så finns det då de som är som jag, som drivs av kärlek. Som jag motiveras, om man säger så, till att försöka om och om och om och om igen. Att välja det goda. Det gör jag genom kärleken. När kärleken presenteras för mig. Så här kan du leva, Marie. Det här alternativet finns. I det här finns. Att hålla på och liksom erbjuda slaktoffer. Eller så finns det här andra. Det leder åt samma sak, men det finns olika sätt att motivera människor. Och då känner jag verkligen att höga visan är där istället för att jag blir tillsagd vad jag inte ska göra. För jag gör också en massa dumheter om och om igen. Alltså helt hopplös kan jag känna mig ibland. Men istället för att man pekar på det då. Och det behövs ibland. Ibland behövs det. Men så känner jag ändå att när någonting presenteras för mig. Att så här, Marie. Om du föreställer dig följande. Och så lever du i det. Vad gör det då? Med det? Om du tänker dig den här tillvaron. Där du inte syndar. Och gör en massa dumma saker som du faktiskt vet på förhand. Det här är inte bra. Utan du gör så här istället. Vad händer då? Och då känner jag detta. Så, nu ska vi gå in i höga visan en stund. Och höga visan det är bara en, lång trånande kärlek mellan man och kvinna och mellan Gud och människa. Det är liksom symbolen för både och. Kärleken mellan man och kvinna. Och för mig blir det just nu mellan mig och Jesus. Där är liksom, så här kan relationen mellan mig och Jesus vara. Och det är relationen mellan Gud och hela mänskligheten. Och det är liksom 1, 2, 3, 4, 5, 6 sidor av bara trånande kärlek efter varandra. Verkligen, hur Gud bara trånar efter att få lov att älska människorna. Och likadant då, människans kärlek. Åh, snälla Gud, var är du? Var är du? Så det är liksom en resa genom hur det kan vara att leva i det, på något vis. I det här längtan och sökandet efter Gud. Och sen så vänder jag ryggen till och så söker han upp mig. Och så hör jag inte det. Och så vänder han och går iväg. Och så springer jag efter honom och säger det sådär.
Helt ljuvligt. Och då tänker jag så här. Att i Höga visan så finns det tre karaktärer kan man säga. Eller tre röster. Det ena är hon. Står det bara hon. Och så finns det han. Och så finns det kören. Och då blir det liksom precis som att det är hon, det blir då jag, känner jag. Han blir då Jesus. Och kören, det blir liksom rösterna omkring oss. De som bevittnar det här skådespelet. Och då ska jag läsa den sista liksom avslutet. Då säger kören: vem är hon som kommer ur öknen lutad mot sin vän? Och hon svarar: under äppelträdet väckte jag dig, där din mor blev havande med dig, där hon som födde dig blev havande. Bär mig som ett sigill vid ditt hjärta, som ett sigill vid din arm. Stark som döden är kärleken, lidelsen obeveklig som graven. Dess pilar är flammande eld, en ljungande låga. Mäktiga vatten kan inte släcka ut kärleken. Floder kan inte svepa bort den. Om en man gav allt han ägde för kärleken, vem skulle ringakta honom? Kören: vi har en liten syster som ännu inte har fått bröst. Vad ska vi göra med vår syster den dag då friare kommer? Är hon en mur bygger vi ett silverkrön på den. Men är hon en dörr bummar vi för den med en sederanka. Hon: jag är en mur och mina bröst är som torn. Men inför honom måste jag ge mig. Han: Salomo hade en vingård i Baal Hamon. Han lämnade vingården åt väktare. 1000 siklar silver skulle frukten inbringa. Men min vingård har jag här. Behåll dina 1000 Salomo och ge 200 åt väktarna. Du som är i trädgården, vännerna lyssnar efter din röst. Låt mig höra dig säga: skynda min vän som en gasell eller en ung hjort till de doftande bergen. Så lyder Herrens ord. Man kan inte säga att Gud inte är romantisk. Han är brutalt romantisk. Han är så romantisk att slå undan allt sunt förnuft. Höga visan är verkligen en visa från höjden. Alltså. Det är en kärleksvisa. Det är toner från himmelen. Om ett tillstånd som finns. Att jag blir alldeles. De här går rakt in. Jag är helt försvarslös. Jag känner det. Alltså, jag är helt försvarslös mot kärleken när den kommer så här. Jag bara kapitulerar. Jag klarar inte. Jag kan inte stå emot det. Det går inte. När den kommer i Jesajas ord. Ja, men då går jag lite försvar. På något vis och bara, ja men jag kunde inte hjälpa, jag vet, jag ska inte göra så här. Alltså då går jag lite i försvar. Men när den kommer så här strömmande mot mig i kärleksord och en visa från himmelen. Ja, då är det, jag är helt såld, det går inte mer. Stopp, sa det, alla murarna bara faller. Det är verkligen så. Jag är en mur och mina bröst är som torn. Men inför honom måste jag ge mig. Då är liksom brösten på något vis tornen som skyddar mitt hjärta. Och de bara, inför Jesus måste jag ge mig. När han kommer med denna kärleken till mig. Vem är hon som kommer ur öknen lutad mot sin vän? Ja, men det är jag, känner jag. Jag går där hand i hand med Jesus. Det är faktiskt slår mig nu, sista bilden i min serie av de 14 teckningar som jag ska ställa ut nu nästa månad. Den sista bilden är det. Då kommer jag.
luta med mig mot min vän. Hand i hand kommer jag med Jesus. Och det är verkligen, känner jag, mina ord. Under äppelträdet väckte jag dig, där din mor blev havande med dig, där hon som födde dig blev havande. Det är verkligen under äppelträdet. Det är verkligen en känsla av hur kunskapens träd på något vis har förvandlats till livets träd. Hur bortvändheten mot Gud har blivit till en sammansmältning med Gud. Hur också min sexualitet, min kroppslighet är bejakad och bara, ja, men den är Gud den också. Hur Eva har blivit Maria, hur Adam har blivit Jesus. Det är verkligen de orden. Att det är inte ett förnekande av Adam och Eva, av människan och mannen och kvinnan. Tvärtom, det är bara slurp, allt bara är ett. Allt är bara ett. Och detta är verkligen de ord som jag säger till Jesus. Bär mig som ett sigill vid ditt hjärta. Som ett sigill vid din arm. Där vill jag vara liksom. Där, etsad fast. Stark som döden är kärleken. Lidelsen obeveklig som graven. Jag älskar hur detta får både och, passionen liksom, lidandet och lidelsen. Stark som döden är kärleken, ja. Precis som döden liksom drar sig till, från det ögonblick jag föds så drar sig döden, drar döden mig till sig att du ska dö, bara så du vet. Från samma ögonblick som jag kommer till liv så ska jag dö. Och på samma sätt så är kärleken är lika stark som döden. Den bara drar mig till sig. Jag kan inte stå emot den. Lika oundviklig som döden är kärleken. Lika oundviklig. Och den är också lidelsen obeveklig som graven. Det vill säga att en dag så läggs min kropp ner i jorden. Och lika självklart som att jag av jord är jag kommen och jord ska jag vara, så är lidelsen, det erotiska och min sexualitet efter mannen och sammansmältningen är lika självklart. Därför att det är det som allra mest påminner om när jag upplöses i Gud. Det spelar en flammande eld, en ljungande låga, ja. En gång så sa en kvinna till mig som är andlig vägledare, tittade hon på mig så sa hon att jag var tvungen att se upp. Och sa, du måste se upp med din eld, för den bränner ögonbrynen på folk. Ja, jag är ledsen. Kom inte för nära. Om du inte vill bli bränd av kärleken så känner jag, kom inte för nära. För jag kan inte rå för det. Utan den elden, den är så. Den är en flammande eld alltså. Den lågan är ju, den brinner som jag vet inte vad. Och ibland så slänger Gud in extra pinnar i den elden. Och det bara, liksom, det bara blåsar upp. Och om jag hela tiden ska på något vis försöka kasta vatten på den och dränka den elden. Så kan jag inte leva i den passion som är nedlagd i mig. Jag kan inte, jag. Utan håll dig på avstånd om du inte vill komma för nära kärnexelden. Vad du än gör, rör inte vid mig då. För det blir inte något behagligt. Utan
för det finns ända ute i huden på mig. Och det står här och jag tackar dig på något vis ändå. Mäktiga vatten kan inte släcka elden, floder kan inte svepa av båten. Nej. Jag har varit nere på havets botten och ändå så tog den inte slut. Då andades den med. När jag befann mig nere på havets botten så kändes det, det vill säga i djupet av mitt eget vatten. Djupet av mitt eget känsloliv. Ända nere på botten bland vraken där nere som hade förlist. Och bland skatterna. Bland saker jag inte ens visste existerade i en människokropp och en människosjäl. Där nere, trots att jag var ända nere i vattnet, som om man liksom stoppar ner hela mig där, så ändå så fanns där en anden som var som en låga som andades mig. Ungefär som det var min syrgastub där under. Helt obegripligt, fattar inte det själv. Och det enda som kan förklara tillståndet är de här konstiga liknelserna. Allt annat blir helt obegripligt. Det vill säga, du kan alltså drunkna i vattnet och ändå drunknar du inte därför att kärleken är... Det går inte att utsläcka ens i djupaste havsbottnen. Om en man gav allt han ägde för kärleken, vem skulle ringakta honom? Ja. Hur ska vi ringakta Jesus som gav allt? Som sa Maria, jag älskar dig så. Jag älskar dig så brutalt mycket att jag tänker att låta mig spikas upp på ett kors. Bara så du vet. Du kommer inte fatta den kärleken för du begriper inte den. Och du behöver inte begripa den. Om du försöker det så stänger du bara ut den. Bara ta emot den, bara förstå att när jag hänger där i min djupaste utsatthet och blodet droppar ur mina händer, så är det för att de dropparna ska falla ner i dig i en kärlek så stor att den kan rena allting och utplåna allt. Den kan hela dig från en sekund till en annan om du bara och mottaglig nog att tro på det. Den kan upprätta dig på en sekund om du bara vågade vara så öppen och ta emot det. Men de blodsdropparna, de är fulla av lidande och lidelse. Och jag vill att du öppnar ditt hjärta. Lyft upp ditt hjärta där. Inför mig på korset så ska jag låta mina blodsdroppar falla rakt ner i ditt hjärta. Och aldrig mer kommer ditt liv att vara detsamma någonsin. Så det är hans slutord där när han liksom... Salomo hade en vingård i Balhamon. Han lämnade vingården åt väktare. 1000 siklar silver skulle frukten inbringa. Men min vingård har jag här. Det här är Salomos ord om hur han liksom i all sin rikedom. Han är så rik som ett troll. Men det betyder ingenting för honom. Han bara, här varsågod, behåll det 1000. Liksom, han kan bara ge det ifrån sig på något vis. För att, ja men... Den trädgård och den tillvaro och det liv som det är att leva tillsammans i Guds närvaro med Jesus. Och den kärlek som är där. Ja, men man ger upp allt för den. Det är just det som är grejen. Alltså, ingenting, det går inte att jämföra med något annat. Och det går, när man försöker sätta ord på det så låter man som en dåre. Så Gud säger, eller Jesus säger, sälj allt du har och ge till de fattiga. Så tror vi det är en uppoffring. Så är det inte, det är en frihetskänsla. Han säger, ja, du fattar inte. Ju mer du släpper,
desto större är din famn att ta emot mig. Det går bara inte att förstå. Det går inte att fatta denna kärlek. Du som är i trädgården, vännerna lyssnar efter din röst. Låt mig höra dig säga, skynda min vän som en gasell eller en ung hjort till de doftande bergen. Vet ni vad det är? Vet ni vad Jesus säger där? Han säger, du som är i trädgården, han sa det till mig. Älskade mig, du som är i trädgården, kalla på mig. Skynda min vän, säg det till mig. Skynda min vän. Som en gasell eller en ung hjort till de doftande bergen. Det är samma ord som avslutar hela Bibeln. Hela Bibeln, det är samma ord. I Uppenbarelseboken. Och anden och bruden säger kom. Och den som hörde ska säga kom. Och den som törstar ska komma. Och den som vill ska fritt få dricka av livets vatten. Det är samma ord. Jesus kallar på mig. Kom. Kom i hjärtat. Kom min älskling. Kom, vi ska bara leva i kärlek du och jag. Och så ber han mig att kalla tillbaka. Som ett eko svara an. Kom. Kom Jesus. Varför? Varför ska vi båda kalla? Jo, han kallar på mig för att jag ska vara i honom. Han vill att jag kallar på honom för att han ska vara i mig. Eller hur? Alltså vilken kärlekshistoria. Kan man bli annat än bara totalt såld? Vadå happy ending? Det är verkligen en feel good film. Kan någon göra en film om Höga Visan, tack. Jag spelar gärna huvudrollen. Jag vill gärna vara hon i den filmen. Det är helt underbart. Jesajas ord pratar om samma sak. Men ibland behöver vi en tillsägelse. Så sluta upp nu och säg att du älskar mig. Och att du är villig att offra saker. När du sen i nästa ögonblick vänder ryggen till och gör en domare sak om du kan göra innan. Sluta. Jag vill inte ha ditt offer. Jag vill ha din kärlek. Det är vad jag känner att Gud säger och Jesus säger. Jag vill inte ha dina offer. Ge mig din kärlek. Älska mig och låt mig älska dig. Och så säger han samma sak fast på ett mycket mer romantiskt sätt som tilltalar mig. Och som bara, ja men okej, jag kommer Gud. Låt mig få vara där i din trädgård, tack. Var finner jag dig? Jag har under äppelträdet, jag kommer. Där din mor blir havande med dig. Ja, okej, Maria. Ja, det är hon som blir havande. Bra, okej, jag kommer. Känner jag låter som en förälskad tonåring. Och det är precis det handlar om. Det är en förälskelse som inte går över. Föreställ dig ett liv i förälskelse som inte går över. Där jag aldrig slutar vara förälskad i honom och han aldrig slutar vara förälskad i mig. Vem vill inte leva i den tillvaro? Vem vill inte det? Och så bara låta den kärleken mogna utan att förälskelsen försvinner. Utan att lidelsen, den liksom avtar inte utan den kärleken är lika självklar som att jag en dag ska dö så drar den sig till mig. Så att, bubbel, champagne i min kropp känner jag. Tack för att du har lyssnat. Ha det bra, hoppas vi ses imorgon.